försvunna glasögonen. Är du helt säker på att 101 kluriga idéer för papier-maché verkligen stod på konstavdelningen, herr Korvstrumpa? Såklart den gör, Claude. Det är en konstart. Ah! Förlåt, fröken Tyst. Är det du, Claude? Ja, Vera. Är allt som det ska? Jag har tappat bort mina glasögon här på biblioteket och jag kan inte hitta dem. Jag önskar så att någon kunde hjälpa mig. Det kan jag göra! Kan du tänka tillbaka på alla ställen du har varit på, Vera? Jo, jag kom in och bar bort mina böcker till fröken Tyst skrivbord. Sen satt jag på en sittsäck och sen letade jag efter en bok på den jättehöga hyllan. Du kan vara lugn, Vera. Vi ska nog hitta dina glasögon. Åh! Glasögonen ligger inte under skrivbordet, herr Korvstrumpa. Ursäkta. De ligger inte vid sittsäckarna heller. Hjälp! Herr Korvstrumpa! Förlåt. De är inte här uppe heller. Veras glasögon har nog försvunnit. Ni måste försöka vara lite tystare nu. Fröken Tyst! Brukar du ha två par glasögon på dig? Hur så? Jo, jag tror att du har tagit Veras glasögon av misstag. Åh, så tog det av mig. Då tog jag dem utan att tänka mig för. Nu ser jag allt så klart igen. Tack så mycket, Claude. Nu när vi är rätt ute här kan vi väl hitta boken 101 kluriga idéer för papier-maché. Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.